Känner dig det där. Jo, idag ska spela Star Wars Battlefront igen. Det var ganska länge sedan. Det är typ det jag håller på med. Och på tal om det. Alltså jag tänkte att du kan... Jag typ kan säga lite grejer, lite tips på hur man börjar med YouTube och sånt här lite grejer. Så att, ja. Och den kör en walk result här. Och det här, alltså det första som gäller på när man ska spela in massa spel när man spelar så här. Det är jätteviktigt att man håller sig väldigt aktiv med spelen. Alltså då menar jag inte, alltså ett klipp i veckan, det räcker inte. Det måste vara minst 3 klipp i veckan för att man ska kunna vara tillräckligt aktiv som en gamer. Man måste verkligen ladda upp och hålla sig väldigt aktiv, annars är det svårt. Ja. Så kanske ett klipp om dagen är ju väldigt bra. Det är det jag försöker med mest, men det är lite svårt. Och en annan sak som är jätteviktig är att du inte typ, ska man säga, alltså står framme och filmar med en vanlig kamera på skärmen. Alltså att du typ står framme med en vanlig kamera. Det är ingenting som jag rekommenderar. Alltså ifall du ska göra det och inte har någon bra screen recorder, då nej, det fan vet jag. Då får du så jävligt nära skärmen där som, alltså då får det vara minst 2 personer. Och jävligt nära skärmen ser du i alla fall kan se ut som en screenshot där. Eller screen recorder eller skärmdumpar heter det egentligen, jag hatar det namnet. Och en annan sak som är väldigt viktig är att det inte är det som jag gör för mig just nu, att man har dåligt internet. Då kommer det vara tråkigt att titta på. Så här. Dock ifall du vill ha bättre internet på PS4 så får du titta på lite tutorial videos, för att det går att få mycket bättre wifi på PS4, men jag kommer skaffa det, men alltså inte än. Alltså jävlar, jag tror jag måste skaffa det just nu. Det fan vet jag, men ändå. Och ifall du inte kan fixa bättre internet, då får du be, alltså du har ju internet i ditt hus och du får be andra personer som är i ditt hus att avsluta när de spelar in och sånt där. Jävlar vad skit, fan. Till exempel just nu sitter min mamma och min syster och så här, alltså de sitter och spelar in, alltså de sitter och spelar spel just nu. Som fan vad det här laggar. Hur som helst, det går fortfarande att spela. Nej, det går fan inte att spela. Ja, det där, ungefär så här. Det är inte så jätteroligt egentligen. Ifall man tänker på det så, men ja. Att man har svårt att spela spelet. Det är jättetråkigt att det inte funkar ibland, men så får det fan bli ibland. Andra grejer är väldigt bra, eller väldigt viktigt, att man har en bra mic. Och att man gör någonting som andra tycker är roligt att kolla på. Alltså, tänk inte bara, det här tycker jag är roligt. Det kommer inte komma så jättelångt på. Tänk lite, det är så här. Okej, du får gå in på YouTube, söka efter kanske. Blob. Episod 1 på svenska. Ja, det finns inget spel som heter Blob, eller i alla fall inte jag känner till, men ja, som då är det jävligt viktigt att du spelar in det, för då är det större chans att du får fan, alltså shit vad det laggar hela jävla tiden. Det är viktigt att du, vad ska jag säga, att du jag glömde det jag skulle säga. Fan.
Det är säkert min systers fel. Hon sitter säkert uppe med 20 stycken appar. Jävlar. Hon sitter säkert uppe med 20 stycken olika appar och bara skiter i hur många hon har uppe. Hon bara sitter där. Ibland kan hon vara jobbig. Och då hjälper det internet inte så jävla mycket. Fan! Okej, vad har du lärt oss nu? Var väldigt aktiv. Ha en bra mikrofon. Filma på din riktiga skärm. Och det kanske jag ska säga något. Ett bra tips vad du kan använda för att filma på skärmen. Till dator ska jag rekommendera gratis som Windows 10 screen recorder. Fuck, jag hatar det här. Windows 10 screen recorder rekommenderar jag då. Ifall för att filma på dator, Windows 10 screen recorder. Väldigt bra. Ifall du filmar på PS4 så är det helt vanligt. Xbox så är det, kan man bara spela in hur lätt som helst. Hur som helst är det ganska enkelt alltihop där, men... Fan! Och filmar ni på surplatta mobbisan. Filmar ni på en... alltså en Android, så filmar ni på iPad så är det bara iRec som jag rekommenderar. Det var jävligt kul. Kolla mig! Woo! Vi dog! Yes, därför är jag glad för det. Inte kanske jag. Shit, av någon jävla anledning så är jag glad. Och så ändrar det lag. Och ha en bra mix som sagt. Filma inte på skärmen. Ha humor också, det är väldigt viktigt. Okej, det där kommer att bli ett fel. Fan! Vad fan? Ska jag starta eller? What the f- fuck? Ja, nu loggade jag ut ur hela själva jävla spelet. Det var inte jätteroligt. Jag kör en ender case då. En ender case. Eller ja, vad man nu säger. Följ så här. Nej, inte split screen. Solo play ska vara. Jag är alltid van vid att ha split screen för att jag kör alltid med mina kompisar. På det här. Ja, men har jag inte ens någon wifi? Okej. Okay. Då kommer mina uppladdningar gå åt helvete också. Jag planerar faktiskt 3 stycken uppladdningar just nu. Som inte kommer bli jätteroligt. Det är den här... Far Cry Primal.
Och vad är det? Fyra stycken. Det här, Far Cry Primal, Minecraft, ja. Det är fyra stycken. Och sen har jag... där då. Och sen har vi Call of Duty Black Ops 3. Men, nu måste vi köra. Oh fuck. Två av mina uppladdningar är helt fucked up just nu. Har börjat om den. Eller hoppas de inte är fucked up. Det kan hända så när man förlorar wifi. Att det inte går att ladda upp. Fortsätt med uppladdningar. Så, nu kör vi här. Fan, jag hatar när man dör. Hur fan kan man sprängas där inne? Jag fattar inte. Nej, ibland fattar man inte sånt bara. Döda de motherfuckers. Vad fan? AT-AT. Sharp left turn ahead. Tar du iväg? Rebel speeder bike destroyed. Ja, ja. Bara kör. Jag vill ju spränga alla rebellerna i luften. Fan! Fan! Fan, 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 fan. Ja, ja. Varför kör jag bland i Evokbyn här? Okej. Okay. Jag lever fortfarande i varje fall. Men allvarligt! Låt mig döda er! What the fuck var det där egentligen? LOL.